Tjena, och nu är vi tillbaka. Jo, fan, jag tror jag bara blir förkyld. Ja, skitsa. Ja. Ja, jag ska i alla fall göra typ en eller två sådana där typ camper spots till typ till de som gillar som är sniper och det. Det kanske de tycker är kul. Sen ska vi och sen ska jag göra lite jag vet inte. Men i alla fall. Yes. Jag ni får gärna skriva vad ni tycker om den här nya TV:n, eller den kommer jag inte alltid att spela på, för det här det är våran allmänne och jag spelar bara på den när typ mamma och pappa är borta. Då får jag spela på den. Annars är det bara bli. Då kan man säga hej då till det. Eller med det. Oj, fan vad jag är ute och cyklar. Men i alla fall. Jag funderar på HDPVR, men jag vet fan inte. Jag vet inte riktigt vad och hur vi kan göra. Ja, vi kan prata om vapnen i MV3. Ja, vilka som är lätta att få moabs med och vilka som är svårare att få moabs med. Alltså, sniper. Och sen har vi pistolerna. Det är väl svårast att få moab med, tror jag. För att det ja. Sniper. Det är väl mera camping om man inte är väldigt duktig på det. Då kan man ju fan bara blum, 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 blum. Då kan man springa runt om man är duktig på quickscope. Är man inte det, då kan man hur som helst bara ja, campa. Och det är ganska många som gillar att köra med sniper på dropzone. Jag brukar också köra med sniper, men just nu körde jag med ACR:en. Hålla på att levla den i guld. Fast egentligen behöver jag fan inte ha den i guld. I guld, för jag är fan level 76 nu, fan. Jag har 50 000 XP. Så att snart har jag det. Men, alltså. Jag hinner ju fan nästan prestige fan först. Att alltså det lär ja. Och de vapnen som är lättast att få moabs med, det är väl ACR:en och sen är det väl vad heter vapnet då? Ja, skitsam. Level 11 sniper ska fan inte sniper, för de kan inte. Men i alla fall, skitsam.
Om nu kom solen fram. Ah, ja, skitsam. Som sagt, kommer inspela det här så jävla mycket efter lördag förmiddag. Då blir det nog en jävla massa ME2. Och jag har ju lov er att jag ska köra alla filmer den första matchen. Om inte min morbror är med, för att då så kommer jag nog inte och filma. Men jag ska i alla fall filma den matchen som jag kör själv först. Eller första matchen som jag kör själv ska jag filma. Och ja. Det kanske blir innan vi åker till stan. Då får den väl ligga och ladda upp. Och ja. Se hur jävla många noobtubers det är som spelar ME2. Det är väl ganska många ändå som spelar det, va? Tror jag. Eller, alltså det har ju minskat så här. Alltså sen Black Ops kom ut. Då har det ju bara blivit så här, typ asnagre. Och man ska kunna hoppa upp där. Japp. Ja, men som sagt. Det var många som bara är så här. Skit i ME2. Köpte så här. En Black Ops och nu har MV3 också kommit ut. Och snart kommer också Black Ops 2 ut. Jag vet inte om jag kommer köpa det direkt, men jag kommer i alla fall att köpa det. Det måste ju fan vara värt pengarna. Eller, alltså, jag vet fan inte än. Men i alla fall. Jag... I don't know. Ah, ja. Men i alla fall, tillbaka till Moab-ämnet. ACR:en, MP7:an och PP90M1, det är väl de vapnena som är enklast för Moab som är. Och sen blir det väl nästan bara svårare. G18, det tror jag fan är väldigt, väldigt svårt att få sen Moabs med. Men i alla fall, vi gör så här. PP90M1, den är ganska enkel för Moab med. Jag glömde... Eller, ja, min ena kontroll, den är lite mer, eller den är lite paj, fast den du inte. Som sagt, det här var en match jag spelade igår. Men, ja. Jag fick jag nog 24-19 på den andra. Kom inte ens högst upp. Men jag dödade flest. Och dog. Jo. Jag är dog minst av dem som dödade flest. Men i alla fall. Ni får ha det så gött. För jag kommer. Ja. Vi hörs av i morgon. När jag har fått mitt. Men vi får kanske. Ja. Ja, eller också blir det en ME3-video till, alltså bara som en liten sån här typ uppdatering, att om någon har missat att jag ska få ME2, så är det bara att kolla in den videon istället.
Ja, skitsam. För att, ja. Yes. Men vi hörs då väl. Och. Mm. Hejdå. Så länge vi syns någon gång. Hejdå.